Kan Industrivärlden vara lite för tråkig? Det känns som det aldrig händer någonting där. Ja, man kan, ju, man kan ju få den kritiken. Alltså för 20 år sedan, då var det, ju, var, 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 investmentbolag rabatt. Ja, det var Det är maktfullkomliga och de, bara de köper inte de bästa bolagen. Det, det kanske det är kvar lite med, med industrivärden men annars är det ju vilka bolag de har som är det viktiga. Och Sen har man nu konstaterat att det här med aktivitet är ofta negativt. Att man köper och och säljer för mycket och Det är ju fördelen med ett investmentbolag. Du köper det bara du är långsiktig och har låga transaktionskostnader. Så jag tycker att det, den kritiken tycker jag är felaktig. Sen är det klart att man är långsiktig och ansvarsfull för ägare. Det. det är väl jättebra att vi har investeringsbolag som, som kontrollerar många av de stora bolagen som är långsiktiga. Så jag, den, den, den kritiken har jag aldrig begripet. Varför man ska hålla på att köpa och sälja, köpa och sälja. Då. Som till exempel Svolder har ju, de, de byter ju mer än, än många andra investeringsbolag kan man säga. De har, har ju agerat mer som en fond.